down. En ganska bra match. Det är viktigt att vi kom tillbaka i slutet av den här perioden. Så att, 3-3 inför sista. Ja. Inför den här matchen. Har ni tränat för mycket tycker du? Vi har tränat en gång. Så att, det skulle ju vara att säga att det är för mycket. Lagom. Men hur är laget förstärkt idag? Nej, men vi är förstärkt lite här och där. Vi har ju bröd Alin från Värmdö, Hampus Berg från Värmdö, Viktor Andersson. Plus att väldigt, väldigt många andra skulle jag säga är kvar från förra säsongen. Så att, jättekul. Ser bra. Du glömde någon? Berätta, vem har jag glömt? Mika. Mika, exakt. Det ska ju dock sägas att det är ju den här matchen. Han kommer inte spela på oss. Nej, det är den enda utom Soknes förstärkningen. Dick, hur blir det med honom tror du? Ja, men jag hoppas på Dick. Jag tror på honom. Jag tror han kommer spela. Sen får vi se mycket, men... Han är... Benström lämnar vi. Benström kommer inte heller att spela. men Dicke kommer att spela, det tror jag. Jag vill ju veta, hur kommer det sig att du kan få använda de här spelarna, Benström och Sibanjan? Ja, men det är ju precis som mycket kring det här laget, så är det ju Jocke Sjödell och Micke Wallén, de som sköter laget, som gör ett... Jo, men att de får spela, tycker jag. Vet du vad, jag har ingen bra svar på det. Jag bara vet att de får. Sen att jag har lagt i mig något annat. Ja, det är underbart att se de här killarna spela ihop. Och målet för säsongen, det är oförtrutet att ni ska upp en division till. Ja, alltså vi har sagt att vi ska vinna varje match och... Det kommer ju såklart bli svårare och svårare ju högre upp vi går, men vi viker inte från den målsättningen, utan vi ska vinna varje match, och gör vi det, då går vi upp. Härligt! Kul!
värvningar, ja. Med ännu skönare känns att våra gamla kuggar, ja, levererar. Nordström, ja, går in direkt i powerplay, trycker dit den, visar vägen. Gammal äldst. Ja. Du var lite besviken att du inte fick lägga en straff där i början. Jag skulle lägga sista för att ta löpsedan. Han var femte straffskjut, den viktigaste till sist, men Idolf stickade igen så att det behövdes inte. Släppa fram de yngre idag. Ja. Ja. Ja, hur kändes det här då? Du är inte så tränad än så länge, va? Men ni säger ju allt om det här topplag i tvåan. Då har vi allsvenskan inom kort. Då spöar, ja, vi Djurgården med 3-2 i år. Ja, det är lugnt. Men vad säger du om målsättningen i år då? Nej, men målsättningen är ju såklart. Vi ska gå upp och vara obesegrade. Ha jävligt kul och bygga något för framtiden. Och det här är ju Marboga. Vi har ju arenanamnet här. Rolig happening. Ja, just det. Berätta varför ni gjorde just här. Vi köpte arenanamnet för vi öppnade lite restauranger runt omkring. Och ville, hockeyn är en stark drivkraft. Och vi ville synka hockeyn med våra restauranger. Ja. Ja, men vad kul. Det är grymt, eller hur? Men när kommer notans hamburgare på menyn? Ja, jag frågade på bussen, men de säger att jag har stora transin. När han skjuter upp oss i år så får han det. Det kommer. Ja, härligt. Bra jobbat. Mörker börjar lägga sig över Arboga, men här i skenet av ljuset så står ju två hjältar, Fimpen och Dicken. Hörrni, hur var det att lira när? Det är det första matchen för säsongen, va? Ja, ska jag börja här? Ja. Nej, men det var ju första gången jag var på is också sen jag slutade den förra säsongen. Så att, det var tufft, men framförallt kul och en bra orsak över att vi var här. Och fantastisk inramning. Ja, det var det, va? Ja, Fimpen, jag kan hålla med. Ska vi börja räkna mål och ass och sånt där? Jag var minus tre idag faktiskt. Minus spelade 5-5. Jag var minus tre. Ändå ju diget jobb tycker jag. Ligger i passningsskugga mycket. Så att... Men jag låter andra, låter Mika och Dicke, de tar lite rubriker nu. Jag håller mig bak. Ja, det var ju som Pepe varje gång ni var inne. De hade ruggig respekt för det här. Så. Ja, men de var lite snabbare än oss, så det var det. Så fort vi förlorade pucken, då var det lägga benen på ryggen och dra hem. Så att, nej, det var tuff tillställning. Ja, det var ju roligt i alla fall. Det var ruggigt kul alltså. Man skulle kanske vilja haft någon träning i benen innan det här, men de var bra. Men boys, blir ni kvar i gänget nu då? Kan vi räkna med när vi som köper årskort här nu då? Ja, jag sitter fortfarande i kontraktsförhandlingar, så att det är 50-50 bucks och sånt. Jag kommer lira när jag får. Okej. Okay. Jag backar upp, så jag hoppas att Dicken inte signar, för då får jag mer istid. Ja. Men det var kul att se er. Härligt att ni kom och så får vi se om vi syns. Det gör vi kanske. Hej. Tack så mycket. Ja, hockeylirare som spelar i bröderna, så då är det börjare hela tiden. Värmdekillarna här, Berg och bröderna Alin, hamnar i brödernas hockey. Vad är anledningen till det då, Hampus? Nej, men jag är fortfarande på tryout, så att jag har inte skrivit på för någonting. Roligt lag. Jag har haft Floddan förut. Vi gick bra ihop förut. Så att, lite nytänning, helt enkelt. Och ni spelar ju, försökte få upp Värmdö, ja du med, men ni försökte få upp Värmdö i tvåan förra året, va? Mm.
Och det var på Vippen. Ja, det var i slutet där det sket sig. Ja, men och nu, jag vet inte vad säger man att gå med i Brödernas. Det är ju en massa föredettingar egentligen, men väldigt stort hockeykunnande. Mm. Är det roligt det här? Vi är också föredettingar, så det blir det.